om världen och världen det är kanon. Förbaskade knän! Att hon inte kan. Nej. Så här ska det vara. Ja, jag kommer. Vem är det? Hej, faster. Har du ont idag, faster? Jag har bakelser. Det är millenniumbakelser. Jag tänkte vi skulle fira lite. Det var ju rart av dig. Ställ den på bänken i köket så länge. Hörru, sen ska du få hjälpa mig. Ska jag sätta på kaffet? Nej, inte än. Vad är det som ska firas förresten? Men faster. Det ska bli ett nytt årtusende. Ja, det vet jag väl. Jag trodde det var något speciellt, ja. Fick du det där jobbet du sökte då? Nej, de har inte hört av sig. Nej. Hur blir det nu då? Ja, det blir väl på något annat bibliotek. Ja, då får vi väl fira de kommande 1000 åren då i brist på annat. Är det med grädde förresten? Nej, det är grön marsipan. Ja, prinsesstårta, det är sak samma. Ja, de döper om det för det ska passa. Millenniumbakelse. Ja, det får vi ta sen när vi är färdiga. Dra fram väskan åt mig. Vad har du där? Gamla dagböcker. Dina? Ja, det är inte dina i alla fall. Det är helt... Har du skrivit allt det här? Du har aldrig berättat. Varför ska jag göra det? London 1937. Var det då du var där som hembiträde? Nej, praktikant var jag. Inte piga. Jag var kokerska. Och som svenska ambassadören. Tänk att du har skrivit allt det här. Vilken skatt! Fast det kan vi inte läsa tillsammans. Du kanske vill läsa själv först. Jag sätter på kaffe. Nej, inte nu. Jag drar för gardinerna så ser du bättre. Nej, det ska vara fördraget. Avskyrslade glipor. Hemtjänsten slarvar alltid när de ska dra för på kvällen och då ska inte jag sova. Så nu ska det vara fördraget hela dagen.
Nu ska du elda i spisen åt mig. Du kan ta tidningen där och tända mig så tar det sig bättre. Vad mysigt. Jag visste inte att det gick att elda i den. Ja, den brukar inte vara svåreldad. Men nu var det ju ett tag sen förstås. Om det kalla vintrarna på 40-talet behövdes det minsann. Och när mamma levde så brukade vi alltid elda i den på lördagskvällarna. Innan vi gick och la oss. Så du sover den här? Ja, tills vi gjorde om matrummet till mitt. Jag skulle ju upp tidigt och jobba och mamma behövde sova. Farmor var alltid trött. Jag minns hennes små pillerburkar som hon inte fick röra. Åh, lilla mamma. Hon hade det inte lätt. Inte? Nej, det var struman och propparna och... Ja, hon var så klen. Nu har han skrivit igen. Och jag vet inte om jag ska åka tillbaka. Jag längtar efter hans... För sent. Det var omöjligt. Det brinner fint nu. Vad mysigt det här rummet kan kännas. Vad gör du? Nu ska du bränna det här åt mig. Va? Alltihop. Nej, det går inte. Det ska brännas nu. Jag förstår inte. Varför? Ja, det är min ensak. Men fast är det ju... Det är ju släkthistoria. Arv, jag menar... Det... Arv? Du, ni har fått alla mina saker och huset. Det får räcka med det. Och nu vill jag inte att någon ska komma här och snoka och riva av mina saker när jag är borta. Det här är ju viktigare. Allt annat är ju bara saker. Saker? Så det här är inget märkvärdigt för dig då? Nej, det är inte så jag menar. De här sakerna har din farmors mor vårdat och lilla mamma och jag. Och de ska gå vidare, inget annat. Så nu ska du hjälpa mig, annars kan du ge dig iväg härifrån. Här. Menar du på allvar att jag ska bränna min egen familjehistoria? Det här är mitt privatliv och det angår ingen, inte ens dig.
Vill du inte spara någonting? Den där. Ja. Du var ju så ung, det kan vara roligt att läsa. Nej, det finns inget roligt att läsa i den. Var du inte lycklig i London? Hos familjen där? De ville behålla mig. Och jag fick fina vitsord. Så varför stannade du inte? Nej, det gick inte. Mamma kunde inte klara allting själv. Så jag fick åka hem. Och pappa var ju sjuk. Hur var farfar? Pappa ville aldrig prata om honom. Nej, man var ju aldrig hemma. De jobbar ju jämt. För oss, Mali, för att vi skulle ha det bra. Och han själv så fick han ju bara ärva skulder. Ja, jag ska snart dö jag med. Det vet du väl inte? Jo, läkarna sa att det kanske blir amputation nästa gång som jag läggs in. Och då går det inte längre. Så får jag inte vara kvar i mitt hem. Så får det vara slut. Då vill inte jag vara med längre. Du kan bo någon annanstans. Där du kan ha rullstol. Livet behöver inte ta slut. Det finns fina äldreboenden. Ja. Det är för andra, det är inte för mig. Och det är jag som bestämmer över min kropp. Så det är så. Folk säger att jag är en fossil, vet jag nog. Jag vet vad de pratar om mig. Ja, jag passar inte in i det här samhället. Köp, slit och släng. Man har väl fått lappa och laga i alla tider. Men det är inget värt längre. Nej, den här vill inte. Nej, du får elda upp pärmen också. –1974. Då blev jag mamma. Har du skrivit något? Nej, det kommer jag inte ihåg. Jo, 15 augusti. Malin har fått en son, men det blir inget dop. Är du ledsen för det, faster? Nej, vad ska jag säga? Man ska inte lägga sig i var och en har sitt. Jag önskar att vi hade kunnat tala om hur vi känner i familjen. Så hur skulle vi göra det? Allt det som man känner för stunden har ingen betydelse. Det är bara irrbloss, inget beständigt. Sånt får man hålla för sig själv. Här har du de sista 20 åren av klagan. Hur går det med boken? Jo, den brinner nu. 1974. Nej, inte den. Jag menar den som du skulle skriva. Jag har inte haft tid riktigt. Du var arbetslös. Jo, absolut. Jag tar som förbannad tid att söka jobb. Vem vill ha en halvgammal? Det finns inga jobb längre för bibliotekarier. Det är för jävligt helt enkelt. Men nu får vi göra något annat då. Arbetsförmedlingen då? De vill sätta in mig på en kurs på data. Fotbollskurs i data. Data? Ja, data. Ja, men då får du ju skriva på en sån där datamaskin då. Men den går ju inte att elda med om det skulle behövas. Nej, ja. Ja.
Faster? Ja. Jag kommer att sakna dig. Vänta inte för länge, lilla vän, med att skriva. Ja, det var det livet. Ser du något fyrverkeri? Nej, det är grannpojkarna som skjuter smällare, tror jag. De kan inte vänta längre. På 2000-talet. Jag sätter på kaffet. Och sjungas